Tjena kamrater, jag tänkte prova någonting lite nytt idag. Vi tar det senare i videon. Men först så tänker jag ta upp det här. Sjukt kul, fantastiskt bra. Jag har faktiskt lyckats hålla mig borta från datorn i helgen och bara suttit med det här. Ja, det har blivit lite Modern Warfare 2 också i och med att det är dubbel exp. Så det var ganska svårt att hålla sig borta helt och hållet. Men Red Dead Redemption. Det som gör det här så himla bra, det är just alla små saker man kan göra. Och allting är så riktigt kul och beroendeframkallande. Man kanske tänker att nej, men nu går jag och lägger mig om 5 minuter. Nej, men jag hinner med ett litet mission eller någonting. Så sätter man sin waypoint där och så rider man dit. Och så på vägen dit så träffar man på en kärring som behöver hjälp eller någonting. Och man kanske vill jaga en kanin eller vad som helst. Det är ju alltså massa grejer som händer på vägen dit. Så tar det ett tag att komma dit, sen när man är klar med sitt mission så har det gått liksom en timme eller någonting. Så det är helt sjukt på det sättet. Ja, dessutom köpte jag Final Fantasy 13 nu i dagarna, för det tycker jag, det känns som det hör lite till allmänbildningen, även om jag kanske inte kommer spela det riktigt än. Jag hittade det ganska billigt. Sen tänkte jag ta upp det här intressanta fenomenet med spelmusik, hur musik kan liksom boostas så otroligt av bra gameplay, hur det sys ihop och blir riktigt bra. Och just med det så har jag ganska många fina minnen från Amiga-tiden. Och jag tänkte att jag skulle spela lite fin Amiga-musik till det här. Det är alltid svårt med musik så här. Man kan inte riktigt säga att det här är min favoritlåt, men den här låten är så mycket bättre än den. Det finns hundratals låtar, jag kan inte säga vilken som är bäst av dem liksom, för allting beror på vilket humör man är på och vilket humör man är på. Nej, men det är helt galet är det. Spelmusik är otroligt viktigt för mig och det tror jag är ganska viktigt för er också. Men ja, jag kommer spela lite låtar. Ni kan ju dricka ett kaffe och fortsätta slösurfa eller vad ni höll på med. Ha det så nice.